Svenska avtrycket i Hollywood, det blir ju allt mer påtagligt efter alla dessa Skarsgårds, Alicia Vikander, Noomi Rapace, Joel Kinnaman och nu är det Mattias Varelas tur. Ja, idag har Assassin's Creed faktiskt premiär. Och det här, Assassin's Creed har ju förstås ursprunget i det här dataspelet. Men nu är det filmdags och i en av rollerna ser vi vår alldeles egna Mattias Varela. Vår alldeles egna. Vår alldeles egna. Nu är du en sån som man säger vår alldeles egna om. Ja, men det är väl skönt. Men du, det är ju fantastiskt den resa som du har gjort nu. Du har jobbat hårt, men nu känns det som att du verkligen är på plats i Hollywood. Eller? Jo, men jag jobbar ju allt mer internationellt och har gjort det i några år. Ja. Det har flyttat på bra faktiskt. Bättre än vad jag hoppats på. Hur är det då om du jämför med Sverige då? Jag måste ändå fråga dig. Jag blir alltid så nyfiken på det, för man tycker att det är så stort och ouppnåeligt på något sätt. Och så är det inte. Men det kan ju inte vara. Nej, det kan ju inte vara det. Inte helt i alla fall. För jag jobbar ju där. Ja. Jag är som alla andra, så att jag antar att gränserna mellan vad som är den internationella marknaden och nationella marknaden blir mindre i och med att världen blir mindre. Mm. Idag behöver du inte vara på plats för att söka jobb, utan du kan ju göra en provfilmning hemma och sen skicka den via nätet. Och det är en ny grej. Och jag tror att en av anledningarna till varför det har funkat för mig är för att jag kom i den tiden då den här tekniken är tillgänglig för alla. Men nu, för, annars hade jag varit tvungen att bo i LA, och jag bor ju inte i LA. Nej, men du är också extremt ödmjuk. För det finns ju väldigt många människor som säkert gärna skulle vilja vara där du är. Det är ju inte bara så att vem som helst kan skicka in en video. Jag skulle vilja vara där för några år sedan. Nej, men alltså, det är klart att det är så. Men jag menar att det är tillgängligare idag än vad det var kanske för 10-15 år sedan. Sen är det klart att det är en gallringsprocess, att alla de här videobanden som folk skickar in, eller videobanden, dessa filer som skickas, tittas ju på. Men jag tycker det är spännande ändå. Om du nu ska få göra någon slags analys, vad är det som gör, tror du, att du får rollerna? Det är för komplext för mig att svara på förhand, så här bara snabbt. Däremot, en bidragande faktor tror jag är att jag lägger ner ganska mycket arbete på de här provfilmningarna som sen eventuellt leder till ett jobb. Så jag lägger ofta ett gäng dagar på att försöka hitta ett sätt att göra scenen så underhållande som möjligt för kastaren som sen ska titta på den. Inte nödvändigtvis exakt som den är skriven, utan att försöka göra något eget med den så att de kommer ihåg det de har sett när de ser 100 till. Ja, men vi måste kolla på en bit ur Assassin's Creed, tycker jag. Just det, den har ju premiär idag. Det är roligt. Det är dataspel egentligen. Har du spelat det här spelet? Jag spelade lite grann. Inte mycket, jag är ingen gamer. Kände du då, det här måste vi göra film på? Nej, men däremot när de berättade att de skulle göra film på det så kände jag att det här är ett väldigt filmiskt tv-spel. Jag kan verkligen förstå att de hade en tanken. Mm. Vi tar och tittar på ett klipp ur den här filmen. Kul. Var ska jag kolla? Här. Var du vill. Vad är det? I'm sorry, Carl. This is not the way I like to do things. Don't do it. What do you want from me? Your past. Listen to me carefully, Carl. You're about to enter the Animus. What you're about to see, hear, and feel are the memories of someone who's been dead for 500 years. Wait a minute! Synchronization achieved. Commence regression. Oj, oj, oj. De har varit lite småsnåla med klipp som vi får visa. Jag hade ju hoppats att jag skulle kunna få se dig. Vad är det för roll du spelar? Jag spelar en av de här assassinsen då. En medlem i ett sällskap, typ som en orden kan man säga. Som slåss mot en annan orden om världsherraväldet. Typ. Tror du att det här blir en sån här roll som kommer åter och åter och åter igen? Det här är en sån här film som kan få uppföljare, menar jag. Alltså jag tror att de upphovsmännen, de som ligger bakom det här, de som har investerat alla dessa pengar då, som ligger bakom en sån här grej. De hoppas ju självklart på en uppföljare för att liksom maximera profiten. Sen om det blir det eller inte, det är upp till biobesökarna. Det skulle vara jätteroligt om det blev så. Mm. Vad tycker du om dina motspelare här då? Ja, det är stora namn, åtminstone i min värld. Och det var ju väldigt häftigt att få träffa dem. I en början var man ju ganska liksom så här, jaha, vad säger jag nu? Så man får vänta på att de pratar, så får man försöka svara då.
Typ. Men hur är de då? Är de, hur var de? Alltså, var de som vanliga människor eller var det väldigt mycket runt omkring dem? Nej, det vet jag inte om jag skulle säga att de är. Men däremot så var de väldigt professionella och väldigt duktiga. Och man förstår, eller jag förstod när jag träffade dem, vad det är för typ av hängivenhet och vad det är för typ av fokus som har krävts för att de personerna vi pratar om ska ha tagit sig dit de har tagit sig. Mm. Och det skapar en professionalism som är ganska härlig att vara omkring. Men kände du att du fick någon ny, riktigt bra kompis under de här inspelningarna? Faktiskt inte under just den här filmen. Okay. Alltså, absolut. Kollegor, hej hej och high five och kul att se dig och vi ses sen. Och, ska du ha den där gymmet? Inte nu, okej. Okay. Så det där liksom vardagstugget har du. Men det är inte så att vi sitter och smsar varandra på kvällarna. Men andra vänner har jag plockat upp i andra produktioner internationellt. Men inte just i den här. Jag måste fråga, för att jag vet ju att du är relativt nybliven pappa också. Ja. Är det inte svårt? För hur lång tid var du borta för att spela den här? Ursäkta. Här var jag borta längre än vad man kan tänkas. Det var länge, men då var ju Daniela gravid. Mm. Så då var hon med ganska mycket. Och sen hade jag turen att jag fick komma hem, vara med på förlossningen, var med min pojk och tjej då ett tag, typ någon vecka eller två. Och sen åka tillbaka. Just det, men nu har du varit borta också. Jag har sett på ditt Instagram, igen. Jag följer dig på Instagram. Jag följde dig också. Jag har varit i Sydamerika. Just det, och vad har du gjort där? Jag håller på att göra min första internationella huvudroll faktiskt. I en tv-serie. Då. Jag får inte säga så himla mycket mer än att det är en tv-serie och att det är en huvudroll liksom. Eller en av några stycken. Så det är riktigt roligt. Men det är ju hur mäktigt som helst. Lite hemligt, jag försöker hålla tillbaka, men det är svårt. Ja, men det är riktigt roligt. Alltså, det är det. Nej, vi ska inte sitta och gissa, men vi skulle gärna vilja göra det. Ja, men när får vi veta det då? Det vet jag faktiskt inte. Nej. Okay. Det är ju upp till mina arbetsgivare uppe på Olympen. Det är de som avgör sånt. Jag vet inte vad de har tänkt. Faktiskt. De säger inte sånt till mig. De bara berättar nu. Ja, då säger nu händer det här och så får man säga, aha, okej. Okay. Det ska bli oerhört spännande. Då får du komma tillbaka. Jättegärna. Så pratar vi om det. Jättegärna. Och nu så gratulerar vi till premiären av Assassin's Creed som är idag helt enkelt. Vi är så stolta och manliga över dig. Tack, vad fina ni är. Tack så mycket. Tack för att du kom hit.